I 2000 år har tidsandan och stilarna växlat för och emot klassicismen, alltså då man söker sig tillbaka till antiken. Nu dök den upp som nyklassicism under upplysningstiden i Frankrike omkring 1750. Utgrävningarna i Pompeji och antikens, demokratiska ideal passade in i den här revolutionära tiden. Inom arkitekturen kom det till många ljusgrå och vita byggnader med antikens kolonner och frontoner. Eftersom färgen försvunnit från de antika skulpturerna hade det vita, ofärgade blivit norm. Nyklassicism är mer ett samlingsnamn och delas in i två perioder. Louis XVI, i Sverige gustavianskt, och Empire, dito Karl Johan-stil. Inom musiken talar man om vinklassicism med Mozart, Haydn och Beethoven som frontfigurer. Gustav III tog makten genom en kupp 1772. Diktatorer i andra länder får gärna halshuggas, men allt som har med vår egen despot Gustav III att göra är så fint. Mordet på honom är som en spännande maskeradbal. Kungen själv betydde mycket, men stilens skapare i Sverige var Jan-Erik Rehn. Han hade koll på det senaste från kontinenten och han inredde och formgav porslin, silver, tapeter och tyg, en riktig multidesigner. Kungen omgav sig med politiker, konstnärer och författare. Den mest kände från den här tiden är väl ändå Carl Michael Bellman. På 1730-talet hade det införts importförbud av möbler och det gjorde att möbeltillverkningen i Sverige nådde en höjdpunkt senare under 1700-talet. När kungen kom hem från en resa till Sydeuropa 1783-84 lät han inreda sin paviljong på Haga med det allra senaste. Efter franska revolutionen bröts kontakterna med Frankrike och nu vände man sig mot England. Runt Mälaren gjorde man alrotsmöbler efter engelska förebilder. Och stadsarkitekten i Göteborg, Carl Wilhelm Karlberg, ritade Gunnebo slott på 1790-talet. Och i Lindome i Halland tillverkade bönderna riktigt fina möbler för modemedvetna göteborgare. Den franska Louis XVI-stilen var överdådig. Det kan vi se här i Marie Antoinettes rum. Men vad är det då som är så typiskt gustavianskt och svenskt? Det mesta var ju nyklassicistiskt. Det vill säga rokokons kurviga linjer rätas ut och symmetrin kommer till heders igen. De ljusa färgerna var inspirerade av marmor. Och man vill i ett och samma rum ha enhetligt tyg, inte bara till gardiner och möbler utan även till väggfält. Möblerna får avsmalnande, ofta kanellerade ben. Det svenska är väl just det där återhållsamma. Det är nästan lite pedantiska i sina lugna och strama former. Ljusstakar och lampetter är typiska. Men det har tillverkats otroligt många senare i gustaviansk stil som det heter. Och då är det alltid det att kolla baksidan. Den säger mer om åldern. Stilen blev än mer sparsmakad under sengustaviansk tid med den mörka släta mahognin som ibland fick listverk och beslag i förgylld brons eller mässing. När Ellen Key skrev Skönhet för alla omkring sekelskiftet 1900 refererade hon flitigt till Carl August Ehrensvärds program för nyklassicismen från 1786. Och Karin och Carl Larsson var förtjusta i olika stilar. Och att återuppväcka den gustavianska stilen var faktiskt nytt för sin tid.
Både de och Ellen Key påverkade i sin tur 1900-talet. Även funktionalismen i svensk tappning stod för den där svenska måttfullheten. Och då sa man den svenska medelvägen. Och som alltid skapade man nystilar på 1800-talet. Formen var stram och spänslig och stoppningarna höga och pösiga. Men stilen var inte så vanlig i Sverige. Men det gustavianska har kommit och gått hela tiden. De som har haft råd har skaffat originalmöbler, gärna så kallade Stockholmsarbeten eller ännu finare. Andra har skaffat möbler i gustaviansk stil med helt andra priser. De är dessutom mer bekväma, för möblerna var mindre och vi har blivit större än på 1700-talet. Klassicismen kom tillbaka på 1920-talet. Vi hade en svensk arkitekt som var suverän på att lotsa äldre stilar in i modernismen, nämligen Gunnar Asplund. Även om hans tillbyggnad till Göteborgs rådhus har kallats det mest tragiska i Göteborgs senare historia. Men nu är den vida berömd och det är härligt att se rådhuset från barockens 1600-tal moderniserat till nyklassicism och så Asplunds funktionalistiska tillbyggnad. Vi som gillar den gustavianska stilen i original kan också hitta enkla vackra möbler som är överkomliga i pris. Men många har nog målats om, för alla var inte ljusgrå från början. Jag har i alla mina hem haft en skänk istället för köksskåp. Har aldrig förstått varför man ska ha själlösa skåp från golv till tak i köket. Och vad kan vara finare på bordet än en enkel tändljusstake från tiden? När vi gjorde oss av med det mesta i Tomasbo sörjde vi ett stort skåp med räfflade dörrar. Vi funderade faktiskt på att bygga till här för att få plats med det. Men stolarna kunde vi i alla fall ta med och flaskorna tar inte så stor plats. När vi byggde till verandan kunde vi plocka fram vår bokhylla från Ikeas 1700-talsserie. Och när jag skrev min bok om Ikea var det intressant att fördjupa sig i hur serien kom till. Och nästa gång återkommer nyklassicismen, men då som Ampir eller Karl Johan-stil. Vi hörs!